Då ska vi se om vi är live nu då, här på YouTube. Om det är så att du ser mig, mig och ifall du ser... Fan. Den. Grafen där. Och den här säljknappen. Är... Ja, vi är tydligen live. Då får du jättegärna kommentera. Vi har redan fått en första fråga. Eh, ska vi se ifrån Morteza Mohebi. Hej! Vad tycker du i nuläget? Ska man köpa eller sälja? Tror du att börsen kommer rasa mer? Eh, jag vet faktiskt inte. Jag håller ju koll på börsen här. Som du kanske ser. Eh, och... Eh, om vi tittar så kan det säkert fortsätta att gå ner lite till. Om jag får spekulera fritt. Men om vi ser att det kommer in lite rapport och så som är trevliga nu när rapportsäsongen har börjat. Så kan det säkert vara så att vi får en återhämtning på börsen. Men det kan absolut fortsätta ner. Och du vet citatet. Ge fan i säljknappen. Jag anser inte att man ska sälja. Man ska alltid köpa. Köp lite grann hela tiden, tycker jag. Varje månad. Det är mitt tips. Oj, vad många frågor det kommer in här nu. Får få se om jag hinner med alla. Det går ganska fort här. Tommy Nässling, hej på dig! Hej, hej, hej! Några tips på långsiktiga svenska aktier? Jag ser dig. <laughs> Kul! Hej! Ja, eh, långsiktiga svenska aktier. Får jag tänka så tänker jag på... Jag tänker ju på Castellum. Eh, men nu så är det lite oro där eftersom att Rutger har hoppat in. Då, den nya VDn, tycker jag. Men det är ett stort fastighetsbolag som jag tror kommer att överleva på sikt. Men titta på eh, Investor är ju ett bra exempel. Där har jag köpt in mig och det är ett stort, stabilt investmentbolag som kommer att överleva väldigt länge. Där har du en stabil aktie. Tesla imorgon? Ja, vi får se. Flox eh, köpte Bullsinch gånger två. Har gått jätteback. Borde jag sälja eller hålla? Ja, hävstångsprodukter är någonting som jag avråder nybörjare från att köpa. Så ta det lugnt. Håll dig borta ifrån hävstångsprodukter. Om du ska köpa eller om du ska sälja den eller hålla Det är svårt för mig att säga. Just nu när det är lite skakigt sådär så ja, får du fundera. Tyvärr så får jag, får jag inte. Jag får inte säga vad du ska göra. Gastro, du tänkt skriva en bok? Jag tänkte skriva många böcker. Men jag är för lat för att göra det tror jag. Swanson. Vad tycker du om Biko Group? Det är ett företag som jag... Ja, tittar inte så nära på. Jag tycker att det är intressant men Jag är lite försiktig med sådana här företag som förvärvar väldigt mycket och så i det här läget i alla fall. Men intressant. Väldigt intressant. Bra folk och sådär. Men jag tar det lite lugnt med det. Som ny bör man satsa på mest utdelningsaktier eller försöka få en aktie med bra kursutveckling. Där tycker jag att en blandning är bäst. När jag var ny på börsen då började jag att köpa utdelningsaktier. Men sen, kombin sen så blev det ju mer tillväxt nu senaste ett, två åren. För min del. Och jag tycker att en kombination av de två är intressant. Och som nybörjare så bör man satsa på företag som är lönsamma och delar ut pengar. Sen behöver det inte vara utdelningsaktier som har en väldigt hög utdelning. Utan Det räcker med en stabil utdelning som Investor till exempel. Loke, ska man handla nu i dippen eller kommer det dippa mer? Bra fråga. Eh, som jag tidigare nämnde i början på streamen så kan det säkert fortsätta att dippa lite till eh, Men jag har handlat Och kommer fortsätta göra det eh, För man vet aldrig när det slutar dippa Men det kan som sagt fortsätta dippa så Ta det lugnt och investera bara pengar som du har råd att vara utan Hej! När tror du att Sinch vänder? Jag tror att Sinch eh, kan vända efter de har gjort sin rapport. Men det är upp till dem att bevisa eh, att de levererar. Gör de inte det, så kan säkert aktien åka på ännu mer stryk och jag förlora ännu mer pengar. <laughs> så, ja. Så är det. Nu ska vi se. Nästa fråga. Hej Mackan! Tjena! Vad tycker du om Renewcell? Vad tror du om Renewcell? De har jag faktiskt ingen koll på tyvärr. Hade jag haft det så hade jag gärna delat med mig. Tyvärr. Vad är dina tankar om SBB? Gått upp väldigt mycket anser jag. Och jag själv hoppade ju in där på typ toppen. Och Jag tycker dock att Ilja är en fantastisk människa. Jag tycker att han har ett sånt oerhört driv och jag har hört så fruktansvärt mycket bra om honom. Så därför valde jag att ta in en liten post. För att se om han kan lyckas fortsätta lyckas bra med deras affärer. Nice! Vad tycker du om Minesto? Det är inget bolag som jag har kollat närmare på heller tyvärr. Jag har en basic fråga Det får man ställa Jag vill testa en aktiefond för att göra ränta på ränta. Måste jag ta ut pengar som jag fick efter ett år? Och lägga in dem igen? Den här frågan Får jag så otroligt ofta ska du veta Så det är så att jag måste nog göra en ny video om ränta på ränta Nej Du behöver inte ta ut pengarna Det absolut bästa är att Pengar som du investerar i aktien, låt dem ligga kvar Om du får en utdelning Återinvestera den Ifall företaget inte ger någon utdelning. Eh, så behåll bara. För att när din aktie växer, alltså går upp i värde. Och den fortsätter gå upp i värde. Det är då du får ränta på ränta-effekten. Du behöver inte få en utdelning för att ränta på ränta-effekten ska funka. Utan det handlar helt enkelt om att dina pengar har vuxit i värde. Och eh, ja, när de växer i värde på dina förräntade pengar. Då, det är då som ränta på ränta-effekten sker. Tankar om Robin Hood. Em, Inga direkt Inga direkta tankar så Jag kollar inte på den aktien tyvärr em, Nu ska vi se, vad händer nu? Var det där en superchat eller varför kom den upp där? Nej, nu fattar jag inte Nej, jag tryckte fel Så Jag kommer till dig, Janne vad tror du om Netflix-aktien? Jag, eh, jag tror att de har en väldigt hög förväntning på sig. Så jag, jag hade tagit det lite lugnt med Netflix faktiskt. Men det är absolut ett trevligt bolag. Men själv är jag inte kund till Netflix. Eh, för att, av den anledningen att jag, ja, jag tycker att det är för mycket... Vad ska man säga? Jag tycker inte om den, den produkten längre. Jag tycker att... Eh, jag har inte tid att kolla på, på stream så mycket, men jag återspeglar ju verkligen inte liksom mänskligheten. så Ja Nu ska vi se. Janne. Där har vi Janne. Embracer har fått höjda riktkurser av flera på 155 kr. Det är något som i dagens läge inte tas hänsyn till. Vad tycker du om det? Jag äger ju inte Embracer, men jag äger Embracer via fonder. Många företag har höga riktkurser på sig. Och riktkurser är någonting som man ska ta, ta med en ny passalt. Riktkurser är bara riktkurser. Det är banker som anser att ett företag ska värderas upp högre. Och när de kommer med riktkurser, köp och säljkurser, så kan det ju också vara därför att bankerna gynnas utav att vi handlar. Så att de tjänar pengar på courtaget. Men jag tror att Lars Wingefors är en Driven entreprenör precis som Ilja Batljan. Jag tycker han är cool men jag kommer inte köpa bolaget. Eh, vad tror du om börsen i nuläget? Jag tror att vi har... Eh, jag tror att den behöver det här, den här korrektionen. När Coronakraschen skedde i 2020 Så, så liksom var det en tanke som, som dök upp i mitt huvud. Och det är att sådana här börskurser Liksom Korrektioner kommer ske allt oftare, tror jag. Och Börsen kommer gå ner väldigt snabbt, men den kommer också återhämta sig väldigt snabbt. Det tror jag. Och så, så vi kommer få se fler såna här korrektioner, tror jag. Kortsiktigt så kan börsen säkert fortsätta dippa. Men jag, som vanligt, ger fan i säljknappen och köper lite mer istället. Har tusen kronor extra. Vill investera för lång tid. Var kan man lägga det? Om du investerar på lång tid, alltså 3 till 5 år framåt. Sätt dem i en indexfond. Till exempel eh, Avanza Zero, Avanza Sverige Eller Plus alla Plus Sverige Alla bolag tror jag den heter. Eh, eller i typ Länsförsäkringar, USA Indexnära. Det finns jättemånga fonder. Gå in på SparaCash.se och kolla mina fondrekommendationer där. Hej Marcus! Hej Marwan! Eh, vad jobbar du med utanför SparaCash? Jag, jag jobbar med SparaCash. <laughs> så det är det här jag tjänar pengar på. Och som ni har sett så är mina aktier ner typ... I år typ 200 000 kr. Jag uppskattar att ni tittar på mina videos och stöttar och sådär. För att annars så kanske jag inte har råd att fortsätta göra videos. Så ja, en liten hint. <laughs> Nej, jag skojar bara. Daniel Nestorsson. Hur många aktier tycker du är rimligt att ha i portföljen? Hur många har du själv? Eh, jag har. Hur många har jag? Jag har väl typ 10 kanske, eller någonting. Eh, vi kan gå in och kolla. Mina investeringar. Här har jag ju min portfölj så vi kan räkna dem tillsammans. Jag tycker att det är rimligt att ha typ 3 till 5 stycken minst när man är nybörjare. Nu ska vi se. Kan man zooma in? Ja, det kan man. När man är nybörjare Då tycker jag att man ska ha åtminstone 3 till 5 stycken att börja med. De flesta Brukar jaga en portfölj så att man försöker liksom sätta ihop en portfölj Väldigt snabbt Men då kan det ofta bli så att man bara sätter ihop en portfölj för att ha en portfölj. och Det är inte det som är rätt sätt att investera på. Utan Försök istället att hitta företag som du tycker är intressanta, som tjänar mycket pengar. Eh, och sen spelar det ingen roll eh, Egentligen om du har 10 eller 15 bolag. När du är nybörjare och inte har så mycket pengar Så tänk på hur mycket du har råd att förlora. Tänk på att har du två företag i din portfölj och det ena, eh, den ena aktien kursar, då kommer du gå minus 50%. Så åtminstone tre bolag, säger jag. Då kan du gå som mest minus 33% om ett företag kursar och de andra två håller sig vid liv. Men så här många företag har jag idag. Och den här portföljen kan du alltid hitta på sparkashse mina investeringar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 stycken aktier. Eh, Savelend har jag på båda Avanza Det var mer än vad jag trodde. <laughs> Faktiskt. Sen har jag mina fonder här. Spiltan och ja, det är en 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men jag brukar säga att desto mer pengar man samlar på sig, desto mer eh, Desto fler innehav bör man ha i sin portfölj. Just för att sprida risken. King, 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 snabb fakta Jäklar vad frågor. Jag hinner ju inte med här nu alltså. Wow vad mycket frågor jag har fått. Eh, nu ska vi se. snabb fakta Nu ska vi se om vi hittar tillbaka här. Tror du börsen kommer att fortsätta gå ner? Ja, det har jag ju svarat på. Jag tror att den kommer att... Nej, jag tror inte att den kommer gå ner, men jag tror att den kan fortsätta ner. Vi får snabba på de här frågorna lite här nu. Då ska vi... Börsen har ju stängt här nu. Ja, ja, vi slutade på 0,7% i alla fall. Det var bra. Vi fortsätter mata på med de här frågorna. Bästa långsiktiga utdelningsaktien enligt dig? Om Castellum fortsätter så kommer de fortsätta vara riktigt bra. Tror jag. Sen så har vi också Investor. Som eh, har en stabil vinst, eller utdelningstillväxt Trevligt Avanza har ju också börjat dela ut lite Kan också bli en trevlig utdelningsaktie Tankar om Mips Högt värderad Trevlig tillväxt eh, Det är inte så många som kan konkurrera med Mips Det är mina tankar eh, Ingen åsikt om Median Games Invest tyvärr Kommer Hexa Play att öka efter rapporter? Eh, det hoppas jag det hoppas jag, men jag vet inte. Eh, vilka tycker du är bra kortsiktiga aktier? Inga aktier är bra kortsiktigt. Eh, därför att aktier ska du ha på lång sikt, inte på kort sikt. Nu höjer vi tempot här lite, känner ni kanske, för att jag ska kunna hinna med lite frågor. Är det så att du vill ha en prioriterad fråga, så får du testa den där superchat-grejen. Eh, då ska vi se. Aktien eller kryptovaluta, vilken är bättre i framtiden? Aktier skulle jag säga. Krypto är lite mer... YOLO, liksom. Men jag tror att krypto kan vara en bra investering. Hype Group vs. Swedish Match. Jag tror att Swedish Match är ett bättre... Oj! Är ett bättre kort. Men Hype Group kan säkert vara intressanta. Det är ju... Tobak då, helt enkelt. Evolution. Intressant bolag. Väldigt bra position på marknaden. De knäcker ju det mesta. Det finns väldigt få, eller det finns inga spelare som är lika bra som Evo. Ser du något system i hur länge en bra nyhet håller upp en aktie? Nej, det gör jag inte. Det beror lite på. Det prisas in ganska fort oftast. Hur kommer börsen gå om en månad? Bra fråga. Jag hoppas ju på att rapporterna kommer att vara positiva. så att Företagen kommer Leverera och hålla upp börsen helt enkelt. Tryck på tummen upp ifall du tycker om mina svar på frågorna. Jaha då ska vi se nästa fråga. Jag har valt att sälja MS IMF-US Gick ner 30% Ja Sånt som händer. Med Investor eller andra aktier syftar du på A eller B. Jag syftar på båda aktierna, men främst B-aktien om det är så att du är nybörjare. Då är det så att B-aktien oftast är bäst. A och B-aktier här. Det finns en guide på sparkash.se Nu ska vi se om du ser. Om ni ser. Men här har jag ju en guide. Så Den kan du gå in och kolla på. Investor A eller B. De handlas nästan alltid till ett likvärdigt pris, men kan skilja sig med några kronor. Om du är vanlig småsparare så rekommenderar jag B-aktien. Om det inte är så att A-aktien kostar mindre än B-aktien, då kan du köpa A-aktien. Men nästan alltid så är Investor A billigare än B. Så. Då hade vi klart av den frågan. Note. Trevligt bolag som växer eh, bredvid Played. Men har de haft sin goda aktieresa nu? De har uppvärderat ganska mycket. Och, så jag skulle ta det lite lugnt där. Kan du säga bästa sättet att köpa OMXS30? Avanza Zero. Eh, tankar kring Tobi Inte så bra koll där faktiskt tyvärr. Eh, så det är ingenting som jag har på min karta. Blue Lake Ingen aning där heller, tyvärr Charge-panel Ingen aning, tyvärr Ja, precis Emil Nilsson, jag älskar att du tar dig tid att hjälpa andra här. Finns inte så många svenska YouTube-kanaler som inriktar sig Nej, precis Det är bara... Eller det är väldigt få som gör det faktiskt Så någon måste ju liksom ta det här ansvaret Känner jag Helt gratis Såklart. Inte en spänn. Jo, lite pengar får jag. Eh, har jag gått upp nu eller är det folk som ställer liksom samma fråga fler gånger? Den. Jag gillar inte när folk spammar samma fråga. Said, så det får du sluta med. Eh, tankar kring Palatir? Ingen aning tyvärr. Har du någon koll på Atlas Copco? Ja. Jag har koll på att de hade rapport idag och kom väl med en helt okej okay rapport, tror jag. Men lyckades inte överträffa marknadens förväntningar, tror jag. Hej, hej! Eh, Humble Det är ett intressant bolag som jag har sett lite i flödet. Men ingenting som jag har på min bevakningslista som jag kommer köpa. Nvidia, de har ju faktiskt gått ner ganska mycket idag. Jag kan kolla på min amerikanska bevakningslista här. Jag ska vi se om vi hittar något kul. Så. Nej. Nu höll jag på att banna en massa folk. Det är inte bra. Nvidia. Gick väl ner ganska mycket. Minus 3 idag. Det Var väl ner minus 5 förut. Eh, kan säkert vara bra på sikt. Trevligt bolag. Ingenting som jag kommer köpa dock. Eh, har du tips om hur man köper och säljer råvaror på Avanza? Nej, det har jag tyvärr inte. Eh, jag sålde precis ett ganska stort innehav i en fond och har då en del pengar. Jag tänkte köpa en annan fond för att diversifiera lite. Borde jag investera allt eller sprida ut? Om man tittar på datan så kan man Investera allt på en gång. Om man är tillräckligt långsiktig. Men... Det absolut bästa för är oftast att sprida ut köpen, tycker jag. Så det får du känna efter själv. Slakten som sker nu gör ju att man vill gå och panta burkar. Japp! Så det är bara att göra det. Go pant, my friend. Vad tycker du om buffertsparande? Eh, när inflationen ökar? Känns lite ovärt då pengar kommer minska med åren. Precis! För den som inte fattar. Inflationen kommer ju alltså äta upp mer pengar än vad du får i ränta på sparkonto. Om inflationen är på 3-4% vilket betyder att dina pengars köpkraft tappar med 3-4% per år. Så kommer du gå back. Och det är därför som jag tror att aktier är en bra placering. Helt enkelt. Eh, så ja, men eh, om det är så att du behöver dina pengar så är ju sparkontot Helt klart det bästa för att de inte ska tappa i värde. För annars så kanske det kommer en sån här korrektion som det har varit nu. Och då är det inte så jävla roligt när pengarna tappar i värde. Har du tagit in några no nya goa innehav på senaste? Eh, investor har jag tagit in. Det är väl den enda. Plays q Tankar Vi hoppas på att Playden plöjer som vanligt. Vi får se. Kan man köpa Tesla på ISK? Det kan du. Det går jättebra. Tankar om Claria Pharma? Hett tips annars som du inte hört om dem. Ingen aning tyvärr. Är fonder stabilare? Mindre risk? Jag skulle säga att fonder är stabilare än att äga enskilda aktier om man är nybörjare. Så det tycker jag är eh, stabilt. Och Det blir ju så att du sprider ju risken då eftersom att en traditionell aktiefond måste ha 16 bolag i sig. Så det är alltid bättre att börja med en fond om man är ny. Använda hög belåning inom aktier som 20-åring? Nej. Nej! Vad tycker du om Krades? Intressant. Sven Hagströmer som har startat Avanza. Trevligt, men ganska hög premie har jag för mig. Jag kan kolla. IB-index. Creates, Creates, 28% premie. Står det där? Det här betyder ju alltså att det kostar 28% mer, typ. Att eh, köpa investmentbolaget än att köpa de enskilda innehaven, typ. Men de har ju en hel del onoterat då. Och det är ju svårt att köpa dem. Eftersom det inte går. Så det är därför de har en premie på sig. Creades tycker jag är intressant, men man ska ta det lite lugnt. Eh, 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 om man som du säger bör blanda utdelningsaktier och när är det läge att sälja en aktie med bra kursutveckling för att kamma hem vinsten? Det enkla svaret är ju att säga eh, om eh, företaget är, har, har liksom nått den värderingen som du ville att den skulle nå, då ska du sälja. Men annars så är det ju svårt. Du får känna efter själv om du känner att till exempel dina pengar gör sig bättre än någon annanstans. Då hade jag sålt. Men jag har ju en video om det här. Titta på dem. Sök på sälja aktier så kommer du hitta dem. Hej Marcus! Hej Kim! Hej hej! Om man vill börja investera 100K, skulle du gå in med allt på en gång eller köpa lite i taget? Precis som jag svarade tidigare så kan man gå in med allt på en gång. Men det psykologiskt bästa eller lättaste är att köpa lite i taget. Och det är det som jag brukar rekommendera. Kommer livesändningen sparas ja sparas? men Vad händer med Securitas? Ingen aning. De går ner har jag hört. Ska man skaffa ISK på Avanza eller på sin nuvarande bank? Jag tycker att Det är ju ingen skillnad rent skattemässigt. Men Det är lättare på Avanza Tycker jag. Så jag tycker att Avanza är bäst. Dels så har du ett större utbud av fonder. Du har ju typ 14 1500 fonder på Avanza och Nordnet. På din vanliga bank kanske du har 300 och oftast bara bankens egna med höga avgifter och så. Eh, et, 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 et. Vad tror du om Hexatronic? emissionen som inbringar mer än 400 miljoner kom ju lägligt innan nedgångarna. Ja, vi får hoppas att Hexatronic kan leva upp till sina förväntningar. får vi göra. Och vi hoppas att de kanske kommer med något trevligt förvärv Som gör att kursen kommer vända sig uppåt Men annars är det ju ganska högt värderat så man får ta det lite lugnt Den har jag svarat på Spara till barn Där har jag också en bra artikel om SparaCash.se snedstreck Spara till barn Så går du in här och läser lite. Ehm, och jag har ju en del rekommendationer till exempel fonder med låga avgifter. Här ska det stå 2022. Det måste jag fixa. Zero, Nordnet Ind Index från Sverige, Spiltan. Trevliga fonder. Det funkar jättebra. köp på dem. Du, du, du. Så. Ehm, då går vi vidare. Hur funkar certifikat? Jo, ett certifikat, är ju, det har jag pratat om. Till exempel ifall du vill köpa Google, så kanske det är jobbigt eftersom att, som ni ser här, Alphabet kostar så mycket som 2 500 dollar för en aktie. Och Det är inte alltid man har 25 000 på kontot att köpa en aktie för. Så då kan du köpa en tracker istället. Eh, och det är ett certifikat. Certifikatet funkar som så att det följer priset på till exempel Google i det här fallet. Ser du den gula linjen? Det är Alphabet, alltså aktiekursen i Google. Eller Alphabet då. Så köper du certifikatet så följer den priset på certifikatet. Så den här äger jag till exempel för att få en exponering, alltså att den följer avkastningen hos Google. Det är ett litet hack. Och den kostar ju bara 18 kronor Då, då får man som delar av en aktie, typ. Fast du äger inte aktierna. Då ska vi se. Mm. Ingen fråga. Vill bara säga att du, fortsätt, du borde fortsätta satsa på din kanal. Grymt content! Tack så mycket! Det uppskattas deluxe. Tack! Tusen tack! Eh. Har du någon åsikt om Fortnox? Eh, det är väl också ett företag som har... Det är ju liksom den aktie som har gått absolut bäst av väldigt många. Eh, trevligt bolag. Men eh, Ingenting som jag själv hade köpt. Det får jag exponering mot genom fonder. De har otroligt höga liksom, förväntningar på sig. Vad tycker du om Apple? Är det en bra investering? Jag själv kör Apple. Eh, datorn som driver streamen nu eh, går, det är en Macbook. Och det är fantastiska produkter de har skapat. Jag tror absolut att Apple kan vara en bra investering på sikt. De kommer fortsätta tjäna otroligt mycket pengar. Mina fonder och aktier har gått ner som fan i år. <laughs> Bör man sälja eller? Ja, det är en bra fråga. Eh, och jag själv, jag lever ju efter mottot Ge fan i säljknappen. Så gör inte det. Sälj inte. Tänk istället på vilka pengar som du stoppar in på börsen. Ta det lugnt. Investera inte mer pengar än du har råd att förlora. 400 tittare just nu. Fan vad coolt! Jag vill att alla som gillar mina frågor, eller svar på, på era frågor, tryck på tumme upp! Så att streamen sprids. Tack så mycket! Några roliga små aktier man kan köpa för små kronor? Det vet jag inte. För jag köper inte sådana små aktier. Skulle du kunna förklara huruvida räntor påverkar aktier och börsen? Toppenkanal! Tack så mycket! Tack, tack! Jo, så som det funkar är ju att när räntan går upp så får du ju naturligt då mer pengar på sparkontot. Eller mer ränta på ditt sparkonto. När saker i samhället, när räntan går upp, då blir det dyrare att låna. Och man får mer pengar. Eh, vad ska man säga? Lån blir dyrare helt enkelt. Och till exempel, du, det är lättare att få ränta på sparkonto. Men det som händer till exempel med sådana här tillväxtbolag, som jag investerar i, ifall du har kollat mina andra videos. Det är att de får eh, högre krav på sig att eh, göra en avkastning. Då höjs avkastningskravet, som man kallar det. Och Därför så har många av de här tillväxtbolagen som har drivit börsen gått ner. Och när de går ner så har börsen också åkt ner med dem. Det har varit väldigt höga värderingar. När räntan går ner så går värderingarna upp på aktier. Man brukar kalla det för TINA. Vilket är There Is No Alternative. Det betyder att om du inte får någon ränta på sparkontot, vad ska du då sätta pengarna i? Och då köper man aktier. För att du får inte avkastning någon annanstans. Lite svårt att förklara det på ett enkelt sätt, men jag hoppas att det var tillräckligt tydligt. Marco Tankar kring bolag som SAPTech och Garo? Eh, jättebra fråga. Eh, SAPTech har jag läst att väldigt många verkligen har köpt. Det är väl en, ett bolag som gör såna här laddstolpar till elbilar och sånt. Väldigt intressant bolag, men de gör ingen vinst. Men de växer otroligt mycket. Så det är ett bolag som jag kanske borde börja titta på. Garo har jag för mig att jag läst om, men kan inte så mycket om tyvärr. Eh, Tack så mycket för alla fina kommentarer som jag får i chatten. Riktigt kul att se. Har någon åsikt kring nio? Jag har skrivit lite om nio i min discord. Discord-servern. Kolla gärna in discord Discord-servern. Den är öppen och gratis. Men generellt tycker jag inte om nio. För att jag tror att det är någonting som har hypats väldigt mycket. Och jag tror att, eller jag själv kommer inte titta på aktien förrän jag ser en nio bil här omkring mig. Och vad jag ser Är Teslor Och andra bilar. Jag ser Tesla så Tesla kan vara intressant men jag köper ändå inte Tesla-aktien. Jag vill gärna se produkten framför mig innan jag investerar i aktierna. Vad är dina tankar kring fondrobotar? Fondrobotar, fondrobotar tycker jag är intressant. Men Inget som man har, inget som man behöver, faktiskt. Det går lika bra att köpa en vanlig, en vanlig fond, till exempel, som de som jag har här i min fondlista. Om man tittar då på, till exempel, en bra globalfond. Nu ska vi se om vi har någon här. Nej. Länsförsäkringar. Den här tycker jag är bra, som jag har tittat på på senare håll index nära global Jättebra fond som jag Har jag, har jag köpt den? Nej, jag köpte USA Indexnära Men det är en jättebra fond Som man kan ha i sitt sparande Den går lika bra Precis som Till exempel Lysa och Opti och alla andra fondrobotar som alla influencers på Instagram pushar Jag tycker fondrobotar är bra Om man inte har någon koll på hur man Ska spara Men annars Så är Fondrobotar är inte alls nödvändigt. Skulle jag säga. Men jag tycker de är bra. Men de är inte nödvändiga. Alright. enough said. När tror du Investor B går upp? De kommer gå upp. Tro mig. Du måste bara vara tillräckligt långsiktig. Har du koll på stabila företag med 4-8% avkastning? Jag tror du menar direktavkastning då? Jag tror att Avanza har närmat sig 4% direktavkastning. Men inte mer än så. Du kan gå in på aktielistan. Vi kan ju kolla här. Kan vi sortera på direktavkastning. Och naturligt sett så brukar man inte kolla då på högsta direktavkastning. För här kan det vara en liten risk att det liksom handlar om här. Tele2, intressant utdelningsaktie. Telia, men jättetråkigt bolag. Inget jag hade köpt. Och så Castellum handlas till 3,3% Det är väl den som jag gillar bäst utdelningsaktier, om de fortsätter att dela ut Avanza också uppe där Trevligt Mer då Next question Som 16-åring Vart borde man börja med aktier? Avanza säger jag men du måste ju dock vara 18 men du kan göra det med dina föräldrars tillåtelse Vad tycker du om Tinder Jag tycker att den är intressant. Jag gillar grabbarna där men eh, vad heter det... Ja. Fonden har ju inte gått så bra det senaste året. och det är där det, det Jag är ju med på den resan. och Det har inte varit så kul. Plexian har jag ingen aning om, tyvärr. Har du någon favoritbok när det kommer till investeringar? Jag har ett par. Men jag är ingen duktig läsare. Investeraren gillar jag absolut bäst. Den som jag brukar rekommendera till folk. Men generellt så brinner jag mer för att titta på intressanta bolag och sådär. Är det rimligt att svenska börsen borde... Men just det! Förresten. Jag har ju en eh, artikel om det så, och jag har också en video om det. Så sparacash.se snedstreck Så finns det bra tips här. Investeraren, intelligent investor och så vidare. Bra tips! Alright, 5 i 6. Vi kör sista frågorna nu. Vi har fått många frågor, men tyvärr hinner jag inte med alla. Eh, är det någon som vill ställa en fråga så får ni superchatta ifall ni vill ha prioritering. Då ska vi se. Är det rimligt att svenska börsen borde motsvara BNP i värde? Pass. Här kan inte sådana frågor. Är det roligare att göra videos när börsen går bra eller nu? Det är roligare att göra videos när börsen går bra såklart. För då är ju alla exalterade och hypade och när börsen går dåligt så skriver alla till mig och frågar Vad händer? Vad tror du med börsen? Bla bla bla. Och jag kan ju liksom inte svara på det. Jag är inget orakel. Eh, och det är jobbigt att känna en tyngd för att folk är ledsna för att deras pengar går ner i värde. Och även mina pengar går ner i värde. Så det är Väldigt mycket roligare att göra videos när börsen går upp. Så är det. Betalar man avgift i Avanza om man inte kommit upp till 50 000 kronor? Ja, det gör du om du handlar på fel börs. Men jag har en guide om det med. snedstreck Handla aktier utan kortage. Så när du handlar aktier så är det ju då på Stockholmsbörsen. Som det gäller både på Nordnet och på Avanza Så du måste se till att det står något utav de här tre Sakerna Om det står till exempel spotlight Då kommer du få betala en avgift Men om du handlar på large, mid eller small betalar du ingen avgift Comperende? Eh, sparar du liven? Ja, det kommer jag göra. Nordisk bergteknik har jag ingen åsikt om Securitas ingen åsikt om SBB hoppas jag på långsiktigt eftersom jag äger aktier där i. Vi får se. Vad som händer med Svolder? Ja, de går väl ner likt allt annat och har haft en ganska hög premie på sig. Terranet? Ingen aning tyvärr. Tror revolutionen Evolution kommer upp till 1300-1400? Det tror jag. Därför att... Eh, annars hade jag inte ägt aktien. MildeF? Ingen aning. SSAB? Eh, jag har läst positivt om SSAB. Intressant. Får vi se vad som händer där. Kommer börsen gå upp? Ja! Börsen kommer att gå upp. Såklart! Frågan är bara när. <laughs> um. Volvo? Ingen aning. Saab? Det är väl en shitbil, är det inte det? Acast? Ingen aning. Och generellt så hade jag inte investerat i en podcast-app. No offence. Swedbank Råbruk Access USA? En fond, va? Som... Har jag för mig är ganska bra. Ha, nej. Kanske? Inte? Vi tittar på den. Länsförsäkringar Länsförsäkringar USA Indexnära jämför jag med, för den har jag själv köpt. 0,28% i avgift. Gott typ, som Länsförsäkringar. Lite bättre va? Bra fond! Bra fond! Inget fel på den. Då ska vi se. Block Square Mm, intressant Intressant Men ingenting som jag kommer köpa Men jag har den på min lilla bevakningslista Vi får väl se De är väl också ganska högt värderade har jag för mig Jag tror jag har dem här Där ja, precis Så Nu ska vi se, en minut kvar Innan jag eh, Måste stänga den här streamen, tyvärr. Eh, Agtira B. Tyvärr ingen åsikt där heller. Ska vi se. Vad har vi mer? Där har vi en fråga. Eh, Hej! Undra, jag, jag undrar vad du tycker om att äga preferensaktier? Preferensaktier är ju intressanta eftersom att du får en fin utdelning. Men problemet är när räntan går upp så kommer ju preferensaktierna gå ner i värde eftersom att det är inte lika intressant att äga dem. Så var försiktig Ifall det är så att du vill köpa preferensaktier. Va, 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 vad tror du om shift technologies? Kan det bli en short squeeze? Jag har ingen aning. Jag har inte kollat på den aktien. Nybar gjort en rejäl sänkning. Ja, köpläge. Mm, inte säkert. De är också väldigt högt värderade. Värderas på framtida tillväxt. Volvo Car B. Inte någonting som jag kikar på, tyvärr. Jag tycker inte att Volvo Cars är tillräckligt i framkant. De ligger lite efter sina konkurrenter. La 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 Nu ska vi se. Det får bli sista frågan. Finns det någon enkel definition på skillnaden mellan värde och tillväxtbolag? Ja Det finns en enkel skillnad i att Tillväxtbolag är folk eller folk Det är företag som växer väldigt mycket från år till år Medan värdebolag Inte växer lika mycket Ta till exempel Swedbank de kanske inte siktar på att växa lika mycket som till exempel Sinch gör. Sinch köper upp många bolag för att de vill äga marknaden. Swedbank. De vill istället penetrera svenska marknaden. Och, ja, behålla sina svenska kunder. Kräma ur mer pengar utav svenska kunder. Där har du typiskt värde mot tillväxt. Hoppas att du förstod svaret på den frågan. Ja, kära vänner. Tack så mycket. Innan jag stänger av den här streamen, så hade jag uppskattat att du tryckte på tumme upp ifall du gillade den här streamen. Och ja, ifall det är så att eh, du vill se en sån här livestream igen, så tumma upp. Skriv en kommentar. Kommentera gärna på videon eh, efter livestreamen. Och skriv en fråga, så kanske jag går in och svarar på den där. Och prenumerera gärna på kanalen Och gå gärna med på discord Och spara långsiktigt. Ge fan i säljknappen Ha det så gött nu Tack så mycket för att du har tittat Ciao!